Hej allihopa och välkomna till en ny video. Nu måste jag vara lite snabb när jag ska komma. Förlåt att jag är lite snabb i en video. Men det är bara bra. För ni kanske såg det. Jag är på så här. Gillar du plåster i det? För när jag simmade igår 200 meter så nuddade jag till nageln på det här hårda under när man simmar på väggen. Så ni vet. Så jag får vara försiktig när jag får min skog. Varför får jag alltid med skon i videon? För i verkligheten har jag alltid skonat sist. Så, när jag var andra skon. Nej, varför skon? Det här var andra skon. Ja. Om jag undrar vad min telefon står på så är den inte på väskan. För den brukar stå på väskan. Yes. Nu står den på det. Stolen. Här. Ja, ni har det. Ett tyg. Just, jag ska vara snabb. Så den här koftan kommer jag att ha. Sen ska vi kanske värma under dem. Så jag passar på att lägga ner den där. Här ska här. Nu kanske jag ställer den på väskan istället. Ja. Jag tror vi är bättre. Jag tror vi är bättre. Eller tar jag fel? Så, det här var ljus. Det ska ut. Jag vet heller inte hur mycket klockan är. Vänta så kommer jag tillbaka snart. Okej. Vi kan också vara med. Ska bara gå in och få ett rum. Hur mycket klockan är. Nu är det inget strul på. Fan vad lång den är. Alltså det är lång lite. Förlåt för det som är lång. Så ska jag ner lite tror jag. Det är inte konstigt att folk tittar på mig när jag inte drar ner det här. Särskilt. Folk stirrar på mig när jag går ute varenda dag. Det är så jävla jobbigt. Ja. Och jag är helt en normal person. Så. Ja. Viktigt att tänka själv. Jag ska titta på det här. Ni som inte glömmer någon som tittar på mig. Det är bra. Då. Fortsätt med det. Nu ska jag... Åh jävla. Det ska kliva i håret. Det kliva hårt så här. Ja, men det tror jag att gör det. Så, nu är jag nöjd med det. Så, gilla, kommentera, prenumerera, kommentera med. Ska jag klippa av mig och sen göra en vlogg på samma gång. Ska jag fixa det till er? Och nu är det väskan. Så, ja. Så, gilla, kommentera, prenumerera. Så ses i nästa video. Hej då, ha det bra, hej då. Och sätt er på ringklockan delar av ses i nästa video. Hej då, stationen, jag vet hur det är. Hej då.